Den presenteras av Tack, presentreklam och Hotell Plaza. Hejsan allihopa och välkomna här till Bombardier Arena och A-finalerna i 2017 års Kista Blixten. Jag heter Ferdinand Bäckes och vid min sida har jag Caroline Bred. Och idag nu spelar Pojka 03 IFK 7 HK 2 mot Tyresö HK. Tyresö HK, precis. Vi kan väl dra laguppställningen lite fort. IFK Skövde HK 2 ställer upp med följande. Målvakt nummer 33, Alexander Skog. Nummer 45, Elis Lindström. Nummer 31, Isak Lindberg. Nummer 59, Joel Bromsdand. Nummer 49, Ludvig Gunnefur. Nummer 47, Lukas Adam. Nummer 45, Oskar Karpsson. Nummer 34, Oskar Gertsson. Nummer 28, Nils Auskog. Nummer 39, Niklas Oskarsson. Och lagledare är Per Larsson, Claes Bromstrand och Lars-Göran Karlsson. Ja, och Tyresö HK ställer upp med nummer 1, Oskar Arup. 12, Leo Andrén. 5, William Karlsson Westin. 8, Henrik Stensson. 9, Månsson Mattén. 10, Simon Westin. 13, William Attebrandt. 14, William Jerman. 15, Viktor Davidsson. 19, Petter Söderlund. 20, Linus Begelius Svallstedt. 21, Linus Fröberg. 23, Wille Blomqvist. Och ledare där är Daniel Söderlund och Thomas Davidsson. Ser vi. Ser vi att spiken välkomnar lagen in för presentation här, så man brukar göra i finalerna. Den här finalen spelas 2x15 minuter. Och vi hoppas väl på att det ska bli kamp och fart i 30 minuter. Ser vi att båda lagen tar varandra i en ring liksom och taggar igång varandra och försöker förbereda varandra på det bästa sätt för att kunna spela den här finalen. Det ser ut som att IFK Skövde HK2 här ska börja med bollen. Som alltså spelar i blått ställ mot Tyresö i rött. Och där var vi igång. Pojka 03-finalen. Fint spelat från Skövde. Bra räddning från Tyresös målvakt. Och han heter Leo Andrén. En till fin räddning där från Skövdes målvakt, nummer 33, Alexander Skog. Båda målvakter här startar med varsin räddning, vilket alltid kan vara skönt. Bra spel, bra rörelse på linjen där också. Och mål, Tyresö, nummer 8. Henrik Stensson.
ser att Tyresö ställer upp med ett klassiskt 6-0-försvar medan Skövde spelade in en liten 5-1. Bra spel, men ett tamt avslut från högerkanten. Bra genombrott, bra räddning där också av Skövdes målvakt. Och han heter Alexander Skog. Det är två fina räddningar här på ganska svåra lägen. Och säkert skönt för han att få en bra fart. Bra försvar där. Med armen upp. Och mäktigt skott ifrån nummer 19. Petter Söderlund. Tyresö som absolut startat bäst. Fått hål på Skövdes försvar. Det är målvakternas match här hittills. Det Alexander Skog gör för Skövde gör Leo Andrén minst lika bra för Tyresö. Verkligen. Gult kort där. På nummer 39. Han heter Niklas Oskarsson. Inspinna på linjen. Ja, bra skott igen där nu. Nummer 10 för Tyresö och han heter Simon Westin. Ja. Fint skott där också från Skövdes nummer 49. Ludvig Gunnefur visar att Skövde har också bra skottkraft på 9 meter. Mål igen där för nummer 19 i Tyresö och han heter Petter Söderlund. Ja, Tyresö får Skövdes försvar i gung när de jobbar med sina kantinlöpningar och det ger dem bra utdelning på de fina lägena som de kommer till. Gult kort där på nummer 14 i Tyresö, William Jerman. Fin snurrfint där, men tappar tyvärr balansen nummer 39. Så snor han bollen nummer 8 i Tyresö. Ja, fin räddning där. Igen. Nummer 33. Alexander Skog. Ja, han gör vad han kan. Bra spelat då. En fin räddning även i andra änden från nummer 12 i Tyresö, Leo Andrén. Stegfel. Ja, fint skott från Skövdes mitt nya och han har nummer 59 på ryggen och heter Joel Blomstrand. Fint inspel på linjen och som orsakar en straff för Skövde.
De har kommit in i matchen nu, Skövde, efter en liten trevande start. Och har nu möjlighet att göra 3-4. Vilket Joel Blomstrand också gör. Säker straff. Tyrelse. Bra försvar. Bra täck där. Här kommer Skövde i andra fas. Och så snor Tyrelses nummer 8, Henrik Steinsson, återigen bollen. Bra försvar i Skövde. Jag tror inte Tyresö ska fortsätta med de här individuella grejerna, utan att de ska fortsätta med sina fina rörelser där de springer in med kanterna. Och... Ja, spela lite med för varandra. Det är lite mer för mycket individuellt nu. Precis. Där. Slår upp Tyresö bollen och ja, mål. Och mål. 19 igen där för Tyresö, Petter Söderlund. Ja, misstagen straffar man direkt i Tyresö. Man är snabb upp i kontring och utnyttjar verkligen när Skövde gör ett misstag. Fin rörelse där på linjen. Och mål. Och ett fint avslut ifrån Skövdes nummer 39, Niklas Oskarsson. Ja, de har tuffat till sitt försvarsspel, Skövde, nu. Se om de kommer... Ja, verkligen. En fin räddning där återigen på Skövdes målvakt Alexander Skog. Nu. Och bra genombrott där, nummer 21 i Tyresö, och han heter Linus Fröberg. Där spelar man lite för, mer för varandra och sätter varandra i lägen, vilket gör också att man kommer till lägen, inte bara går för individuella. Ja, fin räddning där. Ja, det är mycket fin räddning från Leon Andrén. Kommer ut och gör sig stor och tar bollen med höger fot. Aggressivt försvar där i Skövde. Resulterar också ett gult kort på nummer 31 i
Skövde. Han heter Isak Lindberg. Lindström. Bra försvar. Det är mycket bra försvarsspel av Skövde nu. Det är verkligen stängt där. Tyresö får inte några chanser att komma till rena lägen. Men upp en snyggt skott, men bra. Hade lite otur med studsen där. Nummer 20 i Tyresö. Eller så kanske det var målvakten som hade tur. Kanske. Att Tyresö har bytt försvarsspel nu från det klassiska 6-0 till ett lite mer offensivt 5-1-spel. Ja. Och det gör reducerar Skövde genom nummer 59. Han heter Joel Bromstrand. Ja, bra skott där. Tyresös nummer 10 i mål där, Simon Westin. Återigen fin rörelse i Tyresö-anfallet där där nummer 10 hittar ett fint skottläge och gör mål. Bra räddning från Leo Andrén. Han får också med sig bollen. Ja, bra tänkt där inspel, men nummer 23, där var inte riktigt med där. Wille Blomqvist. Oj, pass. Pass bakom ryggen ifrån Skövdes nummer 45, Oskar Karlsson. Men den gick tyvärr inte fram. Bra, tuff försvarsspel. Nu står de mycket bättre bakåt, som sagt, Skövde. Och vinner nästan alla man-man-kamper som ställs emot dem. Ja, fin skott där, nummer 10 igen. Simon Westin. Ja, det är skotten utifrån som är nyckeln så här långt för Tyresö. Bra försvarsspel där också, nummer 21 i Tyresö. Men han gör sig illa där i Skövdespelaren. Nummer 49. Ser ut som att få en smäll i ansiktet. Men det är dumt målvaktens boll. Och där är det slut på den första halvleken i Pojkar 03-finalen i Ersta-Blixen 2017. Och det står 5-8 till Tyresö. Ja, de har kommit till lite bättre lägen anfallsmässigt. Och jag tycker båda lagen har väldigt bra försvarsspel. Ja, sen målvakterna fick ju en fin start båda två med varsin räddning i början. Och så har de spett på det med lite fina frilägesräddningar. Så vi kommer tillbaka snart för med den andra halvleken. Sändningen presenteras av Tack, presentreklam och Hotell Plaza. Ja, då var vi tillbaka här i 2017 års finaler i Ersta-Blixten.
Vi har kommit till pojkar 03-klassen där hemmalaget IFK Skövde HK2 möter Tyresö HK, där Tyresö leder inför den andra halvleken med 3 mål, 5-8. En hittills ganska välspelad final med inte så mycket tekniska fel och många fina prestationer från båda håll. Inte minst målvakterna som har startat den här matchen väldigt bra. Ska vi se, det är Tyresö som börjar den andra halvleken. Ska se om Tyresö fortsätter med sitt skytte utifrån som var så framgångsrikt i första halvleken, eller om de börjar med något mer varierat spel. Det är bra försvar från Skövde. Täcker och blir en enkel räddning från målvakten här. Bra försvar där också, nummer 20 i Tyresö. Linus Vigelius Svalset. Blir det 8-6 för Tyresö, men det var nummer 8. Där var det mål från den andra vänsterkanten i på andra sidan. Han heter Henrik Steinsson i Tyresö. En fin räddning där från Tyresös målvakt. Och han heter Oskar Aurup. Och som sagt tidigare, i andra änden så står Alexander Skog i Skövde och han gör det utomordentligt. Återigen en fin räddning i Tyresös mål. Och flygande kontringen där nummer 20 i Tyresö, Linus Vigelius Hanstedt, gör 6-10. För Skövde, nummer 34, Oskar Gertsson. Ja, bra tryck där. Ja, fint mål igen och återigen nummer 20. Linus Begeres Valstedt som gör 7-11 för Tyresö. Bra försvar. Mycket bra försvar. Så kommer det kontring. Och mål. Denna gång är det nummer 13 i Tyresö och han heter William Attebrandt. Det är viktigt nu för Skövde att inte släppa iväg Tyresö så att de får ett försprång i den här finalen. Och nu får han läge igen här. Nummer 13. Och mål. Ja, fint sprunget igen av nummer 13, William Attebrandt. Som sagt, det går fort i handboll och 3 mål har nu blivit 6 istället. Det är viktigt nu att Skövde får ordning på sitt anfallsspel. Åh, där. Vilket mål! Nummer 45 i Skövde var det som gjorde mål och det var Oskar Karlsson. Ja, ett mycket fint skott där, stolpe in. Samtidigt som Tyresö
slarvar lite i anfall. Bra inspel, men tyvärr stolpen. Lite mer målrik start på den andra halvleken än den första. Vi har fått sett hittills många fina mål. Mycket mer kontring nu också. Bra försvarsspel från Skövde. Och så kommer kontringen. Men också ett mycket bra hemspring ifrån Tyresö. Bra take där, nummer 19. Skövde känns lite stressad i framförallt andra fasen av anfallsspelet. Kanske inte behöver vara så stressade som de är. Det är lång tid kvar på den här finalen. Och Tyresö tar det lite lugnare nu också. De spelar lite mer för varandra än går på individuella avslut. Ja, de trycker på när det behövs och tar det lugnt när de känner att det behövs också. Det är väldigt smart spelat av stockholmarna. Bra rörelse på mitt sex ifrån Tyresö och resulterar i ett straffkast. Straffen tas av nummer 20, Linus Bigelius Svalstedt mot Alexander Skog. Och en fin straff från Tyresö nummer 20. Bra spel där och mål nummer 28 i Skövde. Nils Rosing. Jag får se här om Skövde lyckas vända det här nu. Ja, de behöver få igång sitt anfallsspel samt att Alexander Skog täpper igen bakåt. Bra rörelse där också. Och där gör han det. En mycket fin räddning från Skog. Det börjar även Tyresö-klacken komma igång lite här. Och där blir en helt fri nummer 19 i Tyresö, Petter Söderlund. Ja, det är kantspelare som springer in där på inspring som får med sig sin vänsterrätta där, så han blir helt ren. Fin räddning på Tyresös målvakt nummer 1 heter han. Han heter Oskar Aarup. Bra försvarsspel där. Tar bollen i studsen och Petter Söderlund kommer i friläge och skjuter i mål. De får göra många enkla mål, Tyresö. Skövde får slita lite mer av sina mål, vilket kan vara kostsamt i den här finalen. Ja, de hittar inte riktigt varandra i anfallsspelet. Det är svåra passningar och stegfel. Ska vi se om Skövde kan få ply på som här på Tyresös kantinspring här. Få se om de kan täppa igen nu de sista 6 minuterna av den här turneringen. Bra försvar där i Skövde.
aggressivt ifrån nummer 45, Oskar Karlsson. Ja, bra avslut där också. Fint kantskott ifrån Tyresös nummer 5, William Karlsson Westin. Står han utanför där kantspelaren, utanför plan. Borde ha dömt ett inkast, men han låter det gå. Vad fin passning, mycket fin passning ifrån nummer 10 till nummer 10 i Tyresö, och han heter Simon Westin, och målet gjordes av nummer 23, och han heter Wille Blomqvist. Ja, fin räddning nummer 1 igen där för Tyresö. Och kontring nummer 5 avslutar fint där i Tyresö. Han heter William Karlsson Westin. Mycket fina kontringslägen här. Ja, många fina kontringsmål har de fått. De springer bra Tyresös kanter. Där snor nummer 21 bollen i Tyresö. Och lobbar in den. Krockar även med målvakten Alexander Skog där, som ser ut att ha lite ont. Men hoppas att han kan spela vidare. Blir lite gruff där på linjen. Som inte uppskattas av Skövde-publiken. Bra försvarsspel. Fint inspel. Ja, det är fint inspel, men tyvärr övertramp för nummer 23 i Tyresö. Bra spelat. Och bra avslut där, nummer 45 för Skövde, Oskar Karlsson. Starka passning. Tuff försvarsspel där från Joel Blomstrand under 59 sjunde. Han är uppe. Avslutsnad. Och där hade han stolparna med sig. Ja, det kan man säga. Alexander Skog. Annars ett fint skott utav nummer 10. Och bra kontring där för Skövde. Nummer 59. Joel Blomstrand. Som reducerar ledningen för Skövde. Tyresö leder nu med 9 bollar. Med ungefär en minut kvar att spela den här finalen. Bra räddning från Alexander Skog. Kontringspass. Ja, fick han tillbaka bollen där. Och tyvärr övertramp.
Ja, de är snabba hemma. Tyresö, de är snabba både fram och tillbaka. Ser vi även att målvakten i Tyresö kommer upp i anfall och Tyresö spelar 7-6. Vi får se om man kan få kröna sin insats, Oskar Arup, med ett mål kanske. Kommer en växel. Och då är målet öppet. Men tyvärr miss från Alexander Skog. Det sista målet i den här finalen görs utav Tyresös nummer 21, Linus Sjöberg. Och där är Tyresö mästare i klassen pojkar 03. Välförtjänat. Ja, välförtjänat. De sprang ifrån Skövde i slutet av den här matchen och vann, som sagt, välförtjänt. Skövde ska dock prisas för sin gedigna insats och att de aldrig gav upp och fortsatte kämpa till slutet. Även fast siffrorna på tavlan var stora. Prisutdelarna från Västerås Irsta heter Helena Lindblom och Rosmarie Törnqvist. Så att vi börjar med gästande lag denna match som var Tyresö. Där går matchens ledarpriset till nummer 19, Petter Söderlund. Matchens ledare i Tyresö heter Petter Söderlund och har nummer 19 på ryggen. För att priset går där till någon som stänger igen målet i taget i vissa stunder. Och i Skövde får Alexander Skog förtjänt matchens ledare priset efter en bra insats där han gjorde vad han kunde. Siffrorna hade nog kunnat varit mycket större om inte Alexander hade stått för dagen. Och där tar kapten Linus Fröberg emot bucklan utav Helena Lindblom. Och då tackar vi för oss för den här fina finalen i pojkar 03 och laddar om för nästa final. Sändningen presenteras av Tack, presentreklam och Hotell Plaza.